Och vi är nomader till grunden. Det är renen som vägleder oss i vad vi har att göra. Och det är väldigt marginella resurser det handlar om. Bakom den här renflocken här finns ingenting som en människa kan leva på. Utan allting är baserat runt den här renflocken. Det är renen som ger livet för det arktiska folket. Och anledningen till att de här människorna faktiskt har överlevt så pass länge i det här området är för att de har en otrolig kunskap om renen. Och när projektet startades så var det väl inte riktigt tanken att det skulle bli en kokbok. Utan vi startade projektet genom att adressera några viktiga frågor i Arktis. Och man har drivit projektet från utgångspunkt från Arktiska rådet. Och jag hoppas att ni alla vet att Sverige är en arktisk stat. Tyvärr var inte Sverige en av det som kallas co-leaders för det här projektet. Utan det är dessa länder som står där, Kanada, Norge, Ryssland bland annat. Men det är vi som på International Center for Reindeer Husbandry som har arbetat med projektet. Och som jag sa, tanken var inte riktigt att man skulle skapa den här matboken eller kokboken. Utan, och dessutom bli nominerad till Gourmand the Worst. Utan utgångspunkten var just de här förändringarna som vi ser i Arktis. Och det är otroligt stora förändringar. Och det är förändringar som man aldrig tidigare har sett. Och bland de här 24 urfolken som arbetar med renskötsel så har man aldrig stött på det här tidigare i historien. Så då ställde vi oss frågan, om vi kan se bortom det vi ser, hur ska vi navigera för att ha en chans att överleva och utvecklas? Kan vi få en utveckling som är baserad på våra egna premisser, vår egen kunskap, på vårt eget folk och våra egna resurser? Och hur ska vi använda den kunskapen för att bygga de här samhällena? Och svaret blev mat.